Ja. Står jag? Jan-Erik? Mm. Hej på dig, Jan-Erik. Jag tänkte att vi skulle göra några förändringar för ikväll. Ja, ja. Mm. Harry! Jan-Erik och jag måste jobba. Ja. Det passar utmärkt. Jag ska inte gå och pressa. På beachen. En hockeyhandske bakom värmepannan. Vet du hur lång tid det har tagit att renovera det här hotellet? Alltså, vet du hur mycket arbete det har gått åt att tänka ut varenda spik här? Det här rena, det ljusa, det öppna som vi har pratat om. Va? Man ställer inte upp vad som helst i det. Man går inte fram till Beethoven och säger att i den här sonaten som du har skrivit vill jag ha in ett boogie-woogie-parti. För det passar inte. Du får det fan ge dig, du är bara en lite rolig gubbe! Så här, allting matchar här. Gardinerna matchar besticken som matchar dukarna som matchar fönster. Richard, om det här hotellet nu är så fulländat, hur kan då den här lilla trägubben förstöra allt det? Ja, men ställ upp den här jävla hårda kassgubben då! Men byggfirman har tar halva den kostnaden. Alltså. Så det här är min del alltså, tar den. Ja. Singel. Här står det pärlspont, men där hade vi ohyvlat, eller hur? Ja, det där är Toves tjejgrej. Men hon är också en del av hotellet, så jag tycker. Visst. Jag tycker den är lite småkul själv, faktiskt. Hör, alltså, jag funderar på om jag har hittat en jävla läcker glasmosaik från en gammal kyrka i Toscana. Ska vi se. Keskinen. Du måste hjälpa mig med en grej. Ja, jag tycker att det funkar bra det här. Kan vi inte fortsätta så här, vi tre? Va? Vi kompletterar varandra väl. Vi lägger oss in i varandras saker. Skidehotell. Ikke en tændstik. Du har aldrig set oss trolla, va? Nej. Borde göra det. Hej. Jag heter Ray. Vad heter du? Du heter Ray. Jag heter Gerd. Vad heter du? Du heter Ray. Du heter Gerd. Jag heter Claes. Vad heter du? Du heter Ray. Du heter Gerd. Och du heter Claes. Och jag heter Börje. Vad heter du? Vad heter du? Vad heter du?
Vad heter du? Sluta, Ray. Låt mig vara i fri. Vad heter du? Släpp nu. Vad heter du? Vad sa du? Ray. Christer har gjort oerhörda framsteg idag. Han bröt så att säga ljudvallen. Nej, vad roligt. Tack för idag, Christer. Nej. Och ni, Christer verkar lite rädd för beröring. Det är oerhört viktigt med kroppskontakt i rehabiliteringsprocessen. Det är faktiskt avgörande för att Christer ska kunna tillfriskna. Så försök i möjligaste mån att leva som vanligt. Lycka till! Ja. Men vi får väl försöka göra som... Så säger. Du får ta på dig bältet. Ja. Ja? Vad gör du? Jag behöver ju. Christer? Ja? Nu går jag och lägger mig. Ja, varsågod. Hallå!
sidor. I helvete. Vi måste hålla ihop i det här, Morgan. Va? Titta, det är ju Flavio Pidan. Ja. Det är jättebra, Morgan. Ska du inte ta och bjuda Masud? Nej. Jo, men han vill säkert komma. Han äter inte kräftor. Ja, men vi behöver inte bara äta kräftor. Vi kan ju ha sån här nappas och tappas och tacos och hattar. Roliga hattar. Vi kan ha en mexikansk kräftskiva. Så, nu ska jag säga. Vem vill frankera den? Ray. Han gillar barbapappa. Då ska jag rita en sån. Leverén. Leverén. Vet ni vad vi har? Mm. Vi har det mysigt. Ända sen jag såg Blåsningen med Robert Redford och Paul Newman, ända sedan dess har jag alltid velat bli bankir. Så här, på tisdag är jag inbjuden till anställningsintervju hos Svenska Handelsbanken. Va? Ja. Jag vill jättegärna ha det jobbet och jag tror att jag kan göra väldigt bra ifrån mig om jag får det. Men jag är lite orolig att de ska bli skrämda av min karisma. Men vad då? Ska du jobba på bank? Kan inte ni hjälpa mig? Vad brukar de fråga? Ja, det första de frågar det är varför du vill ha jobbet. Jag vill vistas i stora lokaler, gamla byggnader med högt i tak. Herregud, själva jobbet? Det är väl bara att hålla på med papper och pengar. Det kan väl en apa göra. Vad jag tror att de vill höra är att du är pålitlig, ambitiös, arbetsvillig, passar in i personkemin. Och kan ta ansvar. Du ska nog bara göra tvärt emot vad du brukar så ska det nog gå bra. Ligg lågt. Säg ingenting om skärmmässan eller armskydden. Det är bra tips att ligga lite lågt. Dämpa karisman lite. Bra tips. Berätta om ditt gömställe. Aldrig livet. Måste jag det? Jag tror att du vill det. Mm? Ja, alltså, jag... Alltså... Jag har en fisk. Mm? I hyllan. Mm. Och...
När jag tar bort den fisken så bakom där finns en lucka. Och när jag tar bort den luckan och sticker in hela armen... En lucka med porr. Ja, porr. Massor med porr. Mm. Jag har så mycket porr som jag har samlat på mig från alla mina resor. Porr från jordens alla hörn. Vet du, att i Japan där finns det tidningar för varje samlagsställning. Uh-huh. Med hästar och då springer nakna omkring. Och så kommer det en stor sån här, som en björn med björnfäll på ryggen. Och så är det bagerska som står. Va? Varför ljuger du så mycket? Jag ljuger inte så mycket. Jo, de senaste två gångerna har du ju ljugit om sex. Och det här att du plockar fram porr från ett gömställe, är det också ljug, eller? Nej. Vad har du i din lucka? Porr. Alltså... Vad har du i din lucka? Porr. Häst. Porr. Alltså, vi är här för att vi ska anförtro oss åt varann. Vad har du i din lucka? Jag... Ett par strumpor. Va? Ett par strumpor! Jag hade en märklig dröm i natt. Det var faktiskt om dig, Olle. Säger du det? Mm. Vi var ute åt middag. Det var väldigt trevligt. Och sen vandrade vi långsamt genom stan. Så kom vi fram till dig. Och då frågade jag mig om jag hade lust att följa med in. Och så är vi i din hall. Och du hjälper mig av med kappan. Och så frågade du mig om det är okej att du rättar till mitt hår. För hade fallit ner över ansiktet så här. Och så tog du din hand. Förde mitt hår upp över öra. Och då biter jag dig. Så blodet bara sprutar och skrek. Vad fan tror du, gubbjävel? Snälla, kan vi inte bryta här? Jag mår så fruktansvärt dåligt. Vi bryter här. Tove? Ja? Kan du komma in här ett tag? Hej! Har du träffat Keskinen? Ja, jag har träffat Keskinen. Mm. Idag? Ja, idag. Ja. Ja. Nej, men Keskinen, vad fan gör du? Förlåt! Jag vill ju dricka!
Rickard. Kolla på honom. Älskade Tove. Ställ inte upp den där igen. En cylinder över den flaskan. Och en cylinder över det glaset. Och nu... Nu ska glaset vara där! Och flaskan där! Publiken att kontrollera. Vet du vad som händer när du ställer upp den där? Jag åker ner i division 5 igen. Jag åker ner till den där tingeltangelvärlden som jag kommer ifrån. Och all den dåliga smaken som fanns där. Allt det finns i den där gubben. Jo, men... Om inte han kan få vara här så kan inte jag vara här. Ursprung när Kelly förlorade sin handväska i Oslo 1957. Myndigheterna ville ha en utförlig redogörelse för vad handväskan innehöll och Kelly bet av hela innehållet fram till den sista ettöringen. Vi var så panka så du gjorde förlovningsringar av aluminiumfolie. Ja, ja. Nu får du publiken att tro att jag var snål. Men folie var mycket värt på den tiden. Han har whisky i en plunta. Ja, det stämmer. We'll be right back.
Från Egyptens loppor kryper de fram ur jorden. Så kallade vänner, så kallade släktingar, asgamar som kommer för att kalasa på liket. Nilen är till bredden fylld med krokodiltårar och min generositet vet inga gränser. Sören H. Lindberg ska återigen fylla dessa löjliga, små, tråkiga människors liv med mening, glädje och sprit. Jag känner ingen, ingen känner mig, alla känner apan. Välkomna! Tjena, brudar. Vad går ni omkring med? Det sticken upp i håret. Ja, precis. Där är det. Där är min och den sorren, sin ålder. Hon kan sorpäv, estiraffan. Den kvinnfolkstokiga Erland, Säders Erland, vad han kallar. Jag har alltid uppskattat kvinnligt särskilt. Jag råkar av en händelse ha den läggningen. Ja, det är uppenbarligen så. Men jag vet inte vem man är. Nej, men det är någon jävla... Är det någon som farsan känner? Det är någon kompis till pappa. Han heter Tarmo. Jaha. Välkomna. Ja, jag skulle hälsa alla hjärtligt välkomna hit i denna härliga afton. Med orientaliska förtecken. Jojavänsan. Och alltihop enligt Sören H. Lindbergs sista vilja. Vi ska ta farväl av en stor man, hoppas jag att ni vet. Alla vi som kände Sören, vi vet ju det att han, det bästa han tyckte var han tyckte om att ha roligt. Tänk om flera kunde ha samma attityd till livet som Sören H. Lindberg. Då skulle allt se bra mycket annorlunda ut här i världen. Och jag tänker då speciellt på Mellanöstern. Och till och med lite på Mellanvästern. Ja, precis! Applåder till Sören! Jag heter Roffe Lindvall och ikväll ska vi ha jätteroligt. Rätta mig gärna om vi har fel. Jag vill att återkomma samma tid, samma kanal. Ja. Då är det dags. Vi ska två bander bara. Vi... Här kommer en liten sång då från... Ja, farsan. Det är farsan. Och egentligen, den heter Ren och oförfalskad glädje. Det är lite bakgrundsmusik till festen nu. Okej, då kör vi igen då. Yong yong gammal Kina man jong ding dang ding ching dong chines bang wing wong long tung stong spett spett ja long tung stong. Kjell Lorén, välkommen. Hej, välkommen. Sitt kvar. Hej. Anna, lite tack. Hejsan, Kjell Lurén. Stationsansvarig SSK Syd. Vi har setts. Ja, just det. Det är Morgan. Ja, det är grabben, ja. Kjell Lurén, SSK Syd. Mm. Uppvärmningen, kommunal eller? Nej, det är el kanske. Ja, just det. Vi har jordvärme hemma hos oss då. Så att det drar ner kostnaden avsevärt. Mm. Annars då? Annars? Va? Jag sa annars. Ja. Annars då? Jo, det är... Annars är det. Mm. Just det, Ray. Det är det. Va? Kjell Lurén.
stationsansvarig på SSK Syd. Hej, jag heter Raj. Vad heter du? Kjell Evren, stationsansvarig i SSK Syd. Alltså. Annars då? Hej, jag heter Raj. Vad heter du? Kjell. Mm. Då vet du det. Så jaha, det. Jaja, det är ett par strumpbyxor. Ja, det var... Du fick snus, ja. Du... Ska du lägga den i kylen? Så att den... Jag heter Raj. Vad heter du? Annars då? Det var inget att säga. Ja, det var ingenting. Varsågod. Det här hoppar jag över idag för jag kör bil. Det blir varken sprit eller kräftor för min del. Ja visst, jag tar gärna i vinet. Jaha, ja. Jag blandar, ja, jag är en häxa. Jag tycker det är gott. Så suger du andra kanske för dig. Nej, du ska inte blåsa. Du ska suga. Och hundar och katter och kaniner och vad det vara. En varan har jag eldat upp i honom. Skicka mycket till honom och skriva och som han... Vad heter han då? Klav. Han är på bilden. Ja. Ja, de har satt dig på att vara grillmästare här. Är det så lämpligt det? Vadå? Har du glömt att du tände eld på ugnen så att pappa din blev vanställd? Har du glömt det? Det var du som tryckte på knappen, var det inte det? Ja? Har du glömt bort det? Ska hålla fingrarna borta från apparater du inte kan hantera. Det ska vara klart för dig. Ja, men han lär väl bli påminn om det nu då, för resten av sitt liv här. Ja, har alla fått i glasen? Han ska prata här så vi får sluta chatta nu. Ja, mitt herrskap. Jag ser ut som en apa. Men jag är världens lyckligaste man. Jag skulle framförallt vilja rikta en skål till min fru som hjälper mig genom allt jobbigt. Hon har matat mig och hon har hjälpt mig på toaletten. Hon har vägat mig till söms. Hon har varit helt fantastisk. Så... Ja. Så Anna, jag är så tacksam att jag får tillbringa resten av mitt liv tillsammans med dig. Skål, Anna. Skål då. Ja, ord är inga visor.
Tack för den här tiden. Vad bra det gick ikväll. Ja, det gick mycket bra. Dai dai do, pa di dai dai do, biong jan king man dan. Det var grejer, eller hur? Kanske ni är förvånade över den här sången, men den lärde jag mig faktiskt då på den tiden jag var i Kina. Jag vill aldrig vara det, ja. Jag vill aldrig vara någonstans nu. Oj, oj, oj. Ha det så bra då, allesammans. Ladies, egentligen. En stor applåd för Sören H. Lindbergs enaktare. Raftan. Hej, hej. Får jag leka med er? Nej, försvinn. Vi får inte leka med dig. Sen så kom det då en snäll gammal travkusk förbi som såg vad som höll på att hända då med den lilla kräftan. Så han tog mod till sig han och gick fram och sa: kom till mig, jag vill leka med dig. Och kräftan blev ju så jätteglad så han rusade fram till den gamle mannen och kelade med han och ville vara med han på alla det sätt och vis. Men efter ett tag så blev ju kräftan girig och började på då och äta sig in i den gamle travkuskens spänstiga kropp. Allt djupare och djupare åt han sig, tills travkusken plötsligt en dag gick stå och dog. Dåliga kräfta, dåliga kräfta. Akta så du inte får en cellisbehandling. Kräftan gjorde ju bara sitt jobb. Det är ju inte lilla kräftans fel att han är satt till jorden för att sakta äta upp oss inifrån. Tack så mycket. En applåd här för Trixie, Mikaela, Tommy och Jorinda. Tack, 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 tack. Hejsa på dansen. Hejsa på dansen. Hejsa på dansen. Sören var ju en man med ett oerhört djup. Och han vill ge sig själv till oss. Genom maten som ett sista farväl. Det är spänningen olidlig. Som en hyllning till alla kvinnor som har älskat mig och som jag, Sören H. Lindberg, älskat med, vill jag nu ta tillfället i akt och dela ut dessa rosor. Den första rosen ska jag då be att få överlämna till Ulla-Britt. Här är jag. Där har vi Ulla-Britt, ja. Den ska du ha. Varsågod. Med hälsa. Nästa namn är Lillemor. Den ska du ha, Lillemor, som tack för lång och trogen tjänst. Det är sliten med. Nästa namn, det är Sally. Har vi någon Sally här? Vad har du hållit på med? Och det har du inte sagt något om i alla år. Jag har snyltat för den här kommande. Tack ska du ha. Nästa namn är Johanna. Hon ska föräras en ros här ifrån Syrland. Ta det inte så hårt! Den kommer Bianca. Var ska du? En kväll
så sa jag så här till Johanna. Jag tror att det är kåtheten och livsglädjen som har drivit mig framåt genom alla dessa år. Vad tror du? Det vill inte du veta, så. Jo, det vill jag visst. Då sa hon, kåthet och livsglädje, det vet inte du vad det är. Ursinne och hämndbegär däremot. Det var väl att ta i, tycker jag. Vem fan vill ha såna drivkrafter? Det rör sig ju ändå om Sörens sista vilja. Du måste känna dig hedrad av detta, snälla du. Snälla du. Varma applåd för Tarmo Mäki ifrån Estland. Olen Eesti traavi esindaja. Tänä öhtu olen aga ka Eesti rahva esindaja. Oleme piinatud rahvas, aga armastame traavi. Sellepärast oleme väga tänulikud selle uhke kingituse eest, mis Sören H. Lindberg on meile kinkinud. Den var bra. Vadå, Sören? Palju rõõmu ootame sellest ilusast hobusest. Maybe pirog. Tänan. Vadå? Du ger fan i pirogen. Ja, jag vet inte vad han snackar om. Alles var undurtan. Tami hörgatten. Achim wei. Tanzege lang. Udjet undrolne scholmsten bog. Bolle gesehen tewni itgat. Unar idishoshi. Urgaga desne ihnar git. Sai von itte. Hej mina vänner, kul att vara här igen. Fast det vet jag ingenting om. Eftersom det här hologrammet är inspelat innan jag dog. Som ni kanske ser, så är jag alltså inte här på riktigt, utan i form av gas. Eller hur det här fungerar på vis. Alla mina pengar gick till den här onödiga apparaturen från Düsseldorf. Istället för arv och pengar så vill jag ge er ett minne för livet. Jag, ett hologram i gasform. Mycket nöje! Sa jusu mind. No. Ernst, jobbintervju. Ja, berätta. Hur gick det? Hej. Vi jobbar i euro. Allt är online med börsen. Sen har vi terminerna här. Det spelar ju egentligen ingen roll om du sitter här eller på Hagström i Kviberg. Det är ju samma jobb. Men vi har ju en helt annan backup i ryggen. Du vet, vi har ju den fördelen att vi har killar som ligger outsourcade i London, New York till exempel. Och det är ju samma nät, det är samma burkar som här och vi har daglig kontakt. Så i princip ligger du online med Nasdaq här. I princip, ja. Men du, berätta nu lite om dig själv. Du hade jobbat en del med trading, eller? Ja,
Ja, alltså, vad är det som gör att du vill arbeta just här hos oss? Hur gamla är lokalerna här? Men lokalerna? Jag tycker att det är ganska lågt i tak. Ja, ja. Ja, vi renoverade, moderniserade 97. Det funkar väldigt bra. Och hur blir det med klädseln? Klädseln? Ja, det är hel och ren, håller jag på att säga. Men kostym, det är ju alltid bra. Kan du skriva upp numret till din frisör? Va? Jag tycker att du har en fantastisk kuriös frisyr. Så? Jag vill kopiera den. Den är makalös, spröd, tunntorr, plågad av livet. Den är som ett urlakat sädesfält, tycker jag. Ja. Vet du, ända sedan jag såg Blåsningen med Robert Redford och Paul Newman, ända sedan dess har jag alltid velat bli bankir med skärmössa och sån här armskydd. Ja, som... Skitkul verkligen att få en sån här liten glimt av dig. Ja. Ja. Men vi, jag eller någon annan ringer dig i slutet på nästa vecka och ger ett besked. Ja. Kanoners, ni ringer. Vi ringer, ja. Ja. Mm. Ska vi säga så? Kan jag fika klart? Ja, visst, självklart. Ha det gott. Hej. Snabba bollar i banken. Korta, effektiva möten. Det är ganska fort, tycker jag. Jag tror inte att jag kommer att få det där arbetet. Jag tror inte jag heller. Han skulle ha ringt i veckan, men han har inte ringt. Ja, han kanske har ringt när du inte var hemma. Nej. Jag har skaffat telefonsvarare och... Det är ingen som har ringt. Sen har jag försökt att ringa honom några gånger. Men han sitter i möten. Så ringer han inte tillbaka. Jag kommer aldrig att få något jobb. Jag är dömd till ett liv i utanförskap. Var kan en sån som jag hitta en plats i den här världen? Kan du säga mig det? Va? För jag vill gärna ha en plats. Du kommer stänga av strömmen här klockan 23. Vad så du vet. Johan, förra veckan så pratade du om... Eller lovade oss att du skulle sluta ljuga här inne. Känner du inte att du har växt? Nej, det gör jag inte. Känns inte alls bra faktiskt. Du berättade sanningen för oss här inne. Om strumporna och allt det där. Ja, det gjorde jag. Jag ångrar det. Jag ångrar att jag berättar om mina strumpor. Jag har bestämt att jag ska behålla allting för mig själv. Nu har jag gömt en ny sak i min hemliga låda på mitt hemliga gömställe. Jag tänker under inga omständigheter berätta det för någon. Inte för någon här. Jo, säg nu. Vad är det för något? Nej, du. Det tänker jag inte göra. Vad har du i lådan? Vet du, det pirrar i hela kroppen när jag tänker på den där nya saken som jag gömt i min hemliga låda på mitt hemliga gömställe. Det kan du tänka på. Är det något från växtriket?
mycket. Kan man äta det? Kan du sluta nu? Alltså, jag ångrar att jag gick med i den här gruppen. Det är naturligtvis jättetråkigt. Om du känner så här. Att de här samtalen som vi för här inne gör mer skada än nytta. Men tror du inte att det kanske var någon mening med allt det här? Att du faktiskt var färdig med de där strumporna? Absolut inte. Mina strumpor var helt underbara. Jag saknar mina strumpor! Den där kvällen då din fru kom på dig, Olle. Kan du berätta för oss igen? Ja, men du vet, det ligger långt ner i källaren för mig. Det var svårt att gräva det där. Jag vet inte hur jag ska få upp det. Låt det. Ta din tid. Det som kommer, det kommer. Jag vill. Jag skulle verkligen vilja det. Jag vet inte, men jag förstår inte hur jag ska... Den där kvällen då din fru kom på dig. Okej. Ta det inte. Så här. Hon kom hem tidigt. Hon hade jobbat med en inventering i butiken och hon mådde dåligt. Så hon kom hem tidigt. Då låg jag där med en annan tjej som jag hade träffat. Så du hade tagit med en annan kvinna till ert gemensamma hem? Ja. Okej. Okay. Det var ett hotell. Ett hotell. Vilket var det? Det var ett hotell. Men hur kunde hon komma på er då? Jag vet inte. Hotellnotan. Tändstickor. Jag vet fan inte. Då kom hon ju inte på er. Nej, det är inte så direkt. Vänta, jag hänger inte riktigt med här. Vad var det som hände den där kvällen då din fru kom hem? Där. Ja, men det har jag ju sagt. Ja, det var väl så. Hon kom hem. Och då hörde hon mig leka med min dotter. Men du pratar ju om en tjej. Vad var det hon kom på? Förra gången sa jag det. Ja, men vad var det? Ja, vi kelar med varandra. Det är inget ovanligt. Ja, men något ovanligt måste det ha varit eftersom du återkommer till det här hela tiden. Pappa, blir det plättar ikväll? Ja, ikväll blir det plättar. Vad gott. Mm. Är det pappas lilla tjockis? Nej, det är du som är tjock. Du är bara lite knubbig. Nej. Vad var det som var så speciellt, Olle, med den här gången? Ja, vi kramades. Vi kramades och... hon gillade aldrig att vi höll på med sånt där. Vem? Hon kände sig utanför. Hon var svartsjuk. Hon trodde kanske att det var någonting mellan mig och min dotter. Att det var någonting mellan oss.
pappa som är tjockis? Nej, det är du som är tjockis. Olle? Du är bara lite knubbig. Nej. Elin? Kom hem. Vi låg där i sängen och gosade och musiken tystnade. Nu blev det mörkt. Det var det jag sa. 23.00. Då... Så vad jag har... släckt. Ja, men jag fick det. Men... Hej, jag ville bara säga att det blev strömavbrott. Men det ser vi väl. Stick härifrån. Stick. Jag tycker att du är botten. Alltså, ja, men jag springer. Vet du, klockan har ändå dragit över så mycket. Jag tycker det är lika bra att vi stoppar. Nej. Olle ska berätta klart. Den här aktionskursen, de har haft fest igår sedan. Jag går ut på den. Du kanske har några ljusstumpar. Vi tog emot en massa konstiga tjejer från socialen här. Som vi skulle hjälpa till ett bättre liv här på gården. Och Johanna, hon var en av dem. Hon och Tony, de var ett par. Och Tony var väldigt kär i henne. Och kanske hon var kär i honom, jag vet inte. Men ja, vi pratade inte så mycket om det där, jag och Johanna. Jag vet inte exakt när det började tända till på allvar. Mellan Johanna och mig. Men det kan ha varit när jag förklarade för henne vad som gällde här på gården. Att hon var tvungen att bjuda till lite om hon skulle få någon framtid här. Ja, sen kom han på oss en kväll. Här stod jag istället och gökade med hans tjej. Vad fan står du och glor på? Sa jag åt han. Jag tänkte att nu slår han ihjäl mig. Men då lommade han utifrån stallet som en skamsen liten parvel. Förlåt, sa han. Förlåt. Ja, men du skulle aldrig ha kladdat på gårdens jäntor, Tony. Det var... Vad fan, det var ju min gård. Resten av världen kunde det väl ha. Men du var ju tvungen att erövra världen först, precis som jag har fått göra. Jag var 19 år. Jag var... ingenting. Jag ville ha ett liv. Ett riktigt liv. Fick du det här då? Jag lever. Nej, jag med. Och pappa är död. Är han? Är han det? Utan mening levde jag då.
Kravlvakten. Landin, SSK, 5212. Ja, ja. Och sista, det finns inte fler. Jag var i sovrummet. Hon var där med mig. Musiken tystnade. Jag blev panikslagen. Hej. Jag var med min dotter. Jag tycker att vi bryter. Vadå, var med din dotter? Vad menar du? Jag är gosad. Gosade? Jo. Vad menar du? Vi låg där i sängen med varandra. Vad gjorde du, menar du? Vi gosade. Berätta vad du gjorde, menar du? Berätta! Jag var mellan... Mellan? Ja, jag vet. Nej, jag vet inte. Nu berättar du vad du gjorde med din dotter. Jag var mellan hennes ben.
Känner du inte igen mig? Va? Det är jag, Elin. Din lilla tjockis. Pappas lilla tjockis. Jag förstår att den här situationen är delikat. Kan du inte vara tyst? Kan du aldrig förstå när du ska vara tyst? Och mina anteckningar som kanske inte verkar viktiga tyst! För er. Tyst! Nu behöver inte jag det här mer så att du kan gå härifrån. Nej, det tänker jag faktiskt inte göra. Jag har ändå ansvar för den här gruppen. Vem tror du att du är egentligen? Du leder en kurs i matlagning. Har du glömt det? Va? Nu håller du käften eller så går du härifrån! El? Ja. Jag har undrat hela mitt liv vad det är för fel på mig. Varför jag inte har varit som alla andra. Och jag har ju trott... Jag har inte fungerat alls. Och det är på grund av dig. Ända tills mamma berättade vad du har gjort mot mig. Och då förstod jag. Då förstod jag att det var inte här. Utan att det var här som det inte fungerar. Jag hatar dig. Kjell Evren, han var ju... Han var glad. Så här vill jag alltid ha det. Kan vi inte göra så här igen? Va? Nej. Jag är trött på det här. Jag orkar inte längre, Christer. Jag klarar inte av det här. Ja, men, hade du inte roligt ikväll då? Nej, jag hade inte roligt. Ja, men alla andra, de hade ju... Ingen hade roligt. De spelar med. Fattar du inte det? Folk vill inte såra dig, så de spelar med. Ingen har roligt. Du
måste sakta ner. Jag känner inte igen dig. Varför kan du inte vara som du var förut? Ja, men det... Det är ju så här som jag är. Jag skäms för dig, Christer! Jag skäms. Och Morgan. Här sitter Kjell Evren och berättar... Vänta, var är Morgan? Ta de här glasen. Pappa. Thank you.
frågan. Morgan, vad gör du? Va? Vad gör du för någonting? Morgan. Morgan, min älskade lilla pojk. Morgan, sa jag. Vad gör du för någonting? Dear Flavio, this is your Swedish parent, Anna Landin, writing. I hope you are very well. The reason I'm writing to you is that we have decided to stop having you as a child. The agency has sent me a lot of papers to sign, and you are now no longer our child. As you know, I also have a real family here in Skåne, in Sweden. And lately, the three of us has gone through so much together that we really need to concentrate in ourselves. It is not only your family who have problems. All families have problems, you know. Christo has been ill, but is much better now, and things are slowly turning back to normal again. It is such a relief. We have just planted new flowers in our garden, and Christo had to eliminate the dangerous Colorado bug that was eating everything in our garden. Sometimes things have to die so others can live. I do hope that you will find another parent who you can send new pictures of yourself to. It has been great being your parent. Find 100 Swedish kronor enclosed. Buy yourself a present and have a wonderful life, love you. Lots of love from sunny Skåne, Anna Landin. Ja, det är rätt. Det är bra. Du blir inte törstig, för sen vill jag ha mer limonad. Så inte torkar ut när du sitter där. Du blir inte stel. Ja, det är bra. Hej. Kommer det en till? Får du vinka? Det är Jonsson. Hej. Hej. Hej, jag heter Rami. Vad heter du? Jag heter Christo. Det står en pojke på ängen i strumpor och skor. Rena kläder och nytvättat hår. Han tittar upp mot himlen och solen. Han sluter ögonen och njuter.
dagens slut.